Klockan 19.57, torsdagen den 27 oktober 1981, går den sovjetiska ubåten nummer 137 på grund långt inne på militärt skyddsområde i Karlskrona skärgård. På kartan anges med inringat kryss platsen för grundstötningen. Krysset ovanför visar ubåtens senare förtöjningsplats på Gåsefjärden. Gränslinjen anger inom skyddsområdet avspärrat område. Dagarna före grundstötningen genomförs inom detta område hemliga prov med den svenska marinens nya ubåtsjakttorped. På örlogsbasen ligger marina enheter insatsberedda. Pressen är snabbt på plats och på väg ut till haveriplatsen. Fartyg ur kustbevakningen och marinen håller uppsikt över haveriplatsen. Här ett av kustbevakningens spaningsplan och ett av flygvapnets Viggenplan. Ubåt 137, som är en äldre ubåt av den så kallade Whiskyklassen, står hårt på grund med babords slagsida. Vid ubåten ligger hela tiden minst en kustbevakningsbåt förtöjd. För att få så bra bilder som möjligt går pressbåten mycket nära ubåten, vilket synbarligen irriterar befälet uppe i ubåtstornet. Kustbevakningsbåtens personal närbevakar hela tiden ubåten. För att förbereda lossdragningen har bärgningspersonalen lagt en grov kabel runt ubåtens torn. Dieselmotorerna startas då och då för att kontrollera framdrivningsmaskineriet och för att ladda batterierna. Karlskrona polisen på plats, liksom marinens tunga Vertol-helikoptrar. Kustartilleriets kustjägare och här arméns fallskärmsjägare sköter bevakningen från land. Alla som närmar sig ubåten från landsidan får legitimera sig. Under väntetiden övas arméns fallskärmsjägare i landstigning under fullt stridsmässiga former. Försvarets jägare är tungt beväpnade och de är förlagda i tält. Ubåten hålls under ständig uppsikt. På nätterna är den belyst med starka strålkastare. Pressen får fortlöpande information av bland andra till vänster bärgningsledare Thor Widell och KA-försvarschefen Jean-Carlos Dankwart. Minsvepare till ankars. Helikoptrar får hydrofonkontakt med främmande ubåt i urläge. Ubåten kan dock inte identifieras. Boxerbåten Karlskrona är klar att dra loss ubåten så snart överbefälhavaren ger order. Marinens fartyg är ständigt i rörelse eller till ankars vid haveriplatsen. En av marinens boxerbåtar och här minsvepare av olika typer. ...15 kilometer från ubåten i presshögkvarteret inne på örlogsbasen i Karlskrona ger marinens presschef Sven Karlsson den församlade världspressen fortlöpande rapporter om läget. Vår fotograf följer med en helikopter ut till territorialgränsen 12 distansminuter eller 22 kilometer utanför svenska kusten. Här ute avvaktar ett tiotal sovjetiska örlogsfartyg händelseförloppet. Här ligger boxerbåtar, ubåtsbärgare, signalspaningsfartyg och robotbestyckade jagare och fregatter. Den hårda stormen gör att lossdragningen kommer att ske tidigare än beräknat. Och här ligger nu ubåt 137 vid boj på en mer skyddad plats längre inne på Gåsefjärden.
Efter flera dagars mätningar vid ubåten konstaterar experter från FOA att uran-238 med till visshet gränsande sannolikhet finns ombord. Här i ubåtens torpedrum, i en eller flera torpedtuber. Ubåtens radiomast. All kommunikation mellan sovjetiska myndigheter och ubåten sker per radio. Denna trafik avlyssnas. Bärgningsledaren Tor Widell kommenterar den dramatiska lossdragningen. Efter segslitna förhandlingar går Sovjet med på att ubåtschefen, örlogskapten Anatolij Gushin, får förhöras. Förhören leds av örlogsbasens stabschef, Karl Andersson. Här på väg till förhörsplatsen, ombord på den svenska torpedbåten Västervik, som ligger till ankars utanför det militära skyddsområdet. Sovjetisk ambassadpersonal tillåts närvara vid utfrågningen. De hemliga förhören kan dock ännu inte kommenteras för den otåligt väntande pressen. Klockan 10.45, fredagen den 6 november, efter 10 dygn på svenskt land och vatten, överlämnas den med största sannolikhet kärnvapenbestyckade sovjetiska ubåten nummer 137 till det utanför territorialgränsen väntande sovjetiska örlogsfartygen. Av ÖB:s öppna slutrapport framgår att ubåtschefens lämnade uppgifter inte är trovärdiga och att det är av andra skäl än navigeringsfel som ubåten kränkt svenskt territorium.